Det här är den absolut vanligaste frågan som jag får. Och det är, ska man köpa Investor A eller ska man köpa Investor B? När du tittar på Investor, som ganska många brukar ha som sin första aktie som man köper till sin portfölj, ja, då kan du se att det skiljer sig i pris mellan Investor A och Investor B. Mitt generella tips för olika aktier är att man alltid köper B-aktien. Men det stämmer inte för Investor. Som du kan se just nu på min skärm så handlas Investor A till 295 kronor och Investor B till 296 kronor och 55 öre. Det betyder att du får fler aktier om du köper A-aktien framför B-aktien. Det viktiga när du tittar på två aktier som har både en A- och en B-aktie, det är att kolla vilken omsättning det är i aktien. Och det betyder alltså hur mycket den handlas. För om det finns låg eller ingen omsättning så kan det vara svårt att köpa eller sälja aktierna. Det vill säga det kan vara svårt att komma in eller ur aktien ifall du har mycket aktier. Den största skillnaden mellan en A-aktie och en B-aktie, det är rösträtten. Rösträtten betyder att du och jag som äger aktier i ett företag, vi har rätt att påverka företaget. Så i en A-aktie så har du en rösträtt och en B-aktie, där har du 1/10 rösträtt. Så för att ha samma rösträtt i A-aktierna, då behöver du alltså 10 stycken B-aktier. Men för dig och mig som är småsparare som inte har stora innehav så spelar det alltså ingen roll för den här rösträtten. Därför att vi kan ändå inte påverka företaget. Därför är svaret köp Investor A om den är billigare än B-aktien. Så om det är så att du har väldigt mycket pengar i till exempel Investor B, då kan du rent praktiskt sälja dina B-aktier och köpa A-aktier för pengarna, så får du fler aktier och alltså mer utdelning. Men då är det värt att du tänker på att det kostar courtage att sälja och det kostar courtage att köpa. Och det finns ju också en marknadsrisk där ifall det är så att du skulle sälja dina aktier och sen så går priset ner eller priset går upp på den andra aktien och vice versa. Men om det är så att du ska köpa den för första gången, så köp A-aktien om den är billigare. Och det gäller bara för Investor. Sen får du titta på andra aktier ifall det är annat i deras respektive priser då. Det var en snabb liten svar på den frågan. Och om det är så att du redan känner till det här, ja, då kan jag garantera dig om att du kommer få den här frågan av någon kompis ifall det är så att de också ska börja med aktier. Så spara den här videon och så länkar du den till dem, så slipper du förklara det här. Jag har gjort det åt dig. Tack så mycket. Ha det gött. Ciao.